Hej, Pelle Falk här. Idag så är jag ute på Brädenskolan och har ju på något sätt initierat workshop 1 här tillsammans med elever årskurs 2. Och jag är här med Emma och Tobias. Perfekt. Vi har ju kört en liten första workshop med eleverna som jag måste säga var ju en solklar succé. Det var väldigt positivt. Vi kom framåt i idégenererandet. Har ni någonting att tillägga? Vad tyckte ni? Funkade det? Funkar jättebra, stort engagemang. Jag håller med. Det var kul att se lusten man gick in i arbetet med. Och vi har ju bestämt oss för ett område som rymden som de ändå är igång med. Och igår, mycket lämpligt, så var de på Naturskolan och körde rymden. Så, vi har ju en idé här. Det är goda mot det onda. Det är rymdraketer som på något sätt ska ta sig genom rymden och det är elaka rymdvarelser som ska fånga dem. Vi har några reflektioner efter det här första passet. Vad har ni för tankar här? Vi har bland annat skrivit gruppdynamik. Att eleverna är inte, de är inte som de är i klassrummet riktigt. De tar mer utrymme här, vågar och tar för sig. Det kan ju ha att göra med att det är en lite mindre grupp. Absolut. Kan det vara? Och det är ju två tjejer och två killar också. Det är värt att nämna. Däremot så var det lite omvänt förhållande. Precis. En som är kanske lite tystare då tar för sig mycket mer än vanligt. Ja, vad sa vi? Ja, nej, men tog för sig väldigt mycket mer än vanligt förmodligen. Och men här var det ju tjejerna som tog plats. Så. Och det var ju jättekul. Nu känner ju inte jag dem sedan tidigare, men det var ju fantastisk dynamik rent generellt. Men det är ju någonting som vi kanske får ha i åtanke. Lust har vi skrivit. Ja, men det visar mig på. Jättemycket lust, jättemycket engagemang. Så det var jättekul att se. Och sen har vi ju bara två nedslag i ämnen. Alltså jobbat med matematik och det var väldigt mycket tankar. Jag kan tänka mig att du fick mycket ingångar till ditt ämne som lärare. Som vi skulle kunna göra mycket mer av egentligen. Men vi har lite att göra. Vi har bland annat ska ju titta på alltså hur ska man röra sig på spelplan, varje ruta som man ska röra sin pjäs, hur många kilometer är det, frågorna för varje planet. Och jag ska fundera lite på hur vi gör detta i 3D. Snarare pjäserna, hur vi gör dem i 3D. Och till nästa gång ska vi fundera på. Hur vi fördelar talutrymmet kanske till en början. Framförallt kanske så att alla kommer till tals på ett bra sätt. Och skalan Just pratar vi det. om också. Just det. Mellan planeterna. Och det är ju någonting som du ännu inte riktigt är inne på Nej. i klassrummet. Nej. Och där får vi väl kanske tillsammans fundera på hur vi hanterar det. Om det ska hanteras eller. För det här är ju elever som är lite på. Så de kanske behöver det här. Eller så blir det för mycket. Vi får se till nästa gång. Ja. Ja, stort tack.